Härligt att se att det är så många som har kommit. Jättekul om några av er kanske vill säga några ord om de fantastiska 9 åren som vi faktiskt hade gjort. Skål! Skål! Välkomna! Då kör vi! Jag kan inte säga att jag minns inte så mycket av vår klass. Sen är jag också intresserad av, liksom, jag har ju min bild av hur jag var. Och det var intressant att höra vad du har för bild av mig. För mig var det en ständig kamp. Det handlar inte om att skuldbelägga, utan om mitt behov av att säga det jag inte kunde säga då. Jag var den man skrattade åt, den man knuffade på, den man inte ville sitta bredvid. Jag blev en tönt. Ja, men det är ingen klassterapi där. Det här är fem. Respekt. Anna, ge dig. Det räcker. Saken. Kan du sluta ta i mig? Nej! Du kan inte!